Ali Keita, tillbaka efter de afrikanska mästerskapen. Är det skönt att vara i Östersund igen? Ja, självklart. Man har längtat efter familjen. Så det var skönt att komma hem. Hur var mästerskapet för din del? Nej, jag tycker att det var bra. Jag är nöjd med min insats. Men självklart var jag besviken att vi inte lyckades ta oss längre. Guinea åkte ju tyvärr ut i slutspelet, men ni genomförde ju faktiskt ett fantastiskt mästerskap. Kände ni ändå en stolthet därefter slutsignalerna? Nej, just då var det bara besvikelse. För det var en match som jag tycker att vi borde ha vunnit, om man kollar till chanser och så. Men så är fotbollen ibland. Men jag tror om ett tag så kommer man känna stolthet över det man har gjort. Du spelade i samma turnering som gamla klubbkamrater här i ÖFK. Hur var det att få spela mot Noah Sonko Sundberg igen? Noah spelade inte matchen som när vi mötte dem, men mötte Modo. Det var väldigt roligt att se honom och prata med honom. Han tacklade mig en gång också. Men det var väldigt roligt att se dem. Rätt många nya ansikten nu när du har kommit tillbaka. Är det nytt att få se så många nya personer när det har varit egentligen samma trupp under en längre tid? Ja, självklart. Men det är bra. Det behövs ny energi. Så det ska bli kul att få lära känna de nya grabbarna också. Vad har du för förväntningar inför den kommande säsongen? Mina förväntningar är alltid detsamma. Det är att vinna och försöka ta oss upp. Så det är mina förväntningar.